En hel jävla trevlig dag. Det är julafton. Ja. Och jag snusar fan inte. Helvete, helvete, helvete! Ja, jag snusar inte. Det ska slängas. Han tycker ju bara Mario, det där. Nej, men det finns annat man kan göra också. Jo, men jag tyckte det där var sinnessjukt det vi höll på att spela med Mario. Ja, okej. Okay. Springer runt och jagar. Han är verkligen inte någon spelare. Jag tror att det här ska rivas, men jag vet inte riktigt. Hallå! Hallå! Mästaren Claes. Oj, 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 vilken väg. Robin Hood, jag vill ha. Här är djur. Det var sånt här smått hela tiden. Är det inga bilder? What? En pissoff? Nej. Vilken tur. Här var en bild på en riddare. Detta måste vara bättre än boken Bibeln med tanke på de guldsidor i den. Ja. Yeah. Slutet gott som det. Nej. What? Vad är det då? Är det en karta över hela världen? Ja. Yeah. Shit, vad bra, nu har jag kartan också. Och det är supertornet, misstänker jag. Tack Claes, för den mycket fina inspirationen här juletiden. Tack, tack, tack. Bra, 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 bra. Oj, oj, oj. Tack för den. Nej, fuck. Ja. Tack för att ni har laddat ner detta jäkla mobilspel, God's Damn Finger. Ja, ni bör titta på YouTube för helvete, där Swedish Game Bastard finns. Då går ni in här, klickar där och gör så där och bla bla bla. Swedish Game Bastard, Swedish Game och Bastard. Ja, fy tusan, där snackar jag. Och så snackar kameramannen Claes om massa spel. Ibland kan jag hålla på med konstigheter, men... Ja, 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 ja. Japp.